Följ med mig på uppdrag i Trestickland nationalpark. Jag ska på uppdrag av Svinesundskommittén fotografera och filma lite, och ni kan få följa med om ni vill. Klockan är 04.30 och jag förbereder mig för en hel dag i djup terräng. Ja, då var jag framme faktiskt en halvtimme innan jag hade räknat med. Jag är framme mitt ute i skogen. Absolut ingenting. Jag ser inga elektriska ljus någonstans mer än i bilen. Packningen väger tillsammans ungefär 15 kilo och jag har en ryggsäck fram och en ryggsäck bak. Det är 4 kilometer från parkeringen till Budalsvika där jag möter upp sällskapet. Som tur är möter Louise Robertson upp mig halvvägs och hjälper mig bära så jag slipper att vara allt för trött när det är dags att börja promenera på riktigt. Ja, börjar. Solen kommer i trädtopparna i alla fall lite grann. Så, det ser kanske ljust ut på kameran. Det är ganska mörkt för öga kan jag säga. Japp, ut på tur, aldrig sur. Det är jäkligt fint ordnat. Kolla här. Så det är liksom inte som att vara ute i en urskog långt ut i långt bort i stan, utan det här är ju väl ordnat. Ja, det skulle visa sig sen att det blir betydligt snårigare lite längre fram. Efter 4,5 kilometers promenad till Budalsvika så kommer jag fram till de andra som har faktiskt sovit över i stugan, och en har till och med sovit över i ett träd. Nu får ni även träffa Håkan. Håkan är den som guidar oss runt i Trestickland, och han är en väldigt fängslande människa, och det är lite honom vi ska koncentrera oss på i den här filmen. Men det roliga är att jag ser ju ingen skillnad på de elever som faktiskt det gör det samma, nej, det är exakt samma grej. Lite oreda som här, var det packningen, var det grejerna och så vidare. Och så håller ordning på gruppen då. Ja, exakt samma. Den största delen av gruppen är ju norrmän också. Eller? Ja, okej. Okay. Det talar exakt för dem. Totalt oerhört det var han som redan. Ja, men det är ju fixarna då. Det är som fixar liksom frukost och... Bra jobbat med disken. Ja, jättebra. Jag tror vi börjar lite. Kursjonglören som vi kallar henne, hon kommer. Men jag kan säga god morgon, bara känner för att säga god morgon. God morgon. Kan vi inte bara göra så att vi skickar runt? Jag tror jag börjar med armarna lite så här. Bara så och böj knäna och skicka upp. På andra hållet där! Den här älven eller bäcken eller vad vi ska kalla det delar Norge och Sverige, för här går nämligen landsgränsen. Den mynnar ut i Boksjön som vi ska hålla vänsterkanten på under vår promenad på förmiddagen, och på eftermiddagen så kommer vi gå upp i berget eller upp på en ås. Vi kommer vara ute i ungefär 6-7 timmar. Det kommer att ta hela dagen och det är ungefär 2,2 mil vi avlägger. På skylten här till höger så står det att vi passerar gränsen mellan Norge och Sverige. Så vi går alltså hem till Sverige nu över den här lilla trevliga bron. Ja,
ställe som heter Bräckan. Ett lite gammalt torp som ligger här. Nu har de gjort om det lite grann till sommarstuga. Det är någon norrmän som äger det. Men det har varit bebott här sedan 1700-talet, det här lilla stället här borta. Vi kan gå bort och titta på det, det är lite bild. Den här vita som är här. Det är samma menar du, både den, ja, det är det. Den gråa och den. Det är lite olika färgvarianter på det. Men vi ska se om vi hittar den här liksom berömda renlaven sen. Och vitmossan. Men vitmossan finns inte här uppe. Den är alltid nere där det är blött. Ska vi titta på det sen. Och detta är inte renlav? Nej, det är det inte. Men, påskrislav. Men vi hade den nere. Så den här är inte samma. Nej, det är en annan art. Jag har inte namnet på det den. Det var renlav länge nere. Jag tror vi hade det. Mm. Lite bredare. Och väldigt tydlig. Ja, horn liksom. Ja. Såg förgröning. Mm. Kommer vi till den delen av filmen där du kan lära dig någonting, så spetsa öronen och häng med. Man har lite fantasi, kan man tänka sig lite renhorn eller någonting så här. Ja. Den om tang. Men det är ju väldigt mycket feluppfattningar då, utan det här är riktig renlav. Folk när man går med dem i skogen, ja men titta renlav här va. Men det är det ju inte då, utan det här är en helt annan lav. Så här är den riktiga renlaven. Och den kan man ju koka, liksom äta också då. Mm. Det var den vi såg, eller? Nej, det var inte den. Bak... Och det är en lav! Jajamän! Åh! Det ser nästan ut som tång. Ja, så är det. Den här spegellaven. Oj! Det är bra. Den heter bägarlav. Den samlar vatten i den lilla... gropen som är där då. Är det blomst på toppen? Ja, det är det. Så fint. Ja. Röd blomst. Bägarlav. Den planterar vi tillbaka. Planterar tillbaka. Sätter vi så. Nej, det är inte bara. Nej, just det. Jag får laga lite gär. Den här.
Jo, det är nämligen så att det finns en liten insekt som heter mindre märgborre som går på tallen och äter sig rakt igenom det här lilla skottet och till slut så ramlar den av. Så svenska skogsbruket och även norska är jätteförbannade på den här insekten. För det gör ju att tallskottet ramlar av och sen blir det mindre fotosyntes och så blir det mindre tillväxt liksom, på tallarna. Så att man kan hitta det här tallskottet överallt i skogen så här. Och det är mindre märgborre. En liten insekt som inte är större kanske än en 2 millimeter kanske, som går in i skotten så. Sen finns en annan lav här. Nu får ni vara lite nyfikna, kom hit. Ja. Den här, den ligger här. Väldigt liten vacker lav. Den heter näverlav. Alltså näver är ju det här som är på björkar då. Men den här, just den här specifika som är där, den heter näverlav. Näverlav, skorplav och skägglav. De tre olika. Skägglav. Jag har inte hört att det var på döende träd, men det är ju inte sant. Nej. Men kräver ren luft. Men det är ofta på gamla träd. Ren luft, ja. Gamla träd, ja. Finns den på tallen där också? Hur lång tid tar det för dem att växa? Ja, de är också långsamma. Alltså. De är, ja. Den här är väl säkert, man kan räkna det ungefär som grenar på ett träd. Va? Så att, antal grenar? Ja, jag kan tänka mig att den är 30-40 år kanske. Lika gammal som mig? Ja. Lite senare på vår promenad sa Håkan till oss att stanna upp och lyssna på tystnaden i en hel minut. Gick det? Nu gick det rätt. Klarar vi det eller? Jag tror det. Jag tror det. Helt stille, gällid. Tänk om vi skulle ha ett minut stille på någon som hade dött. Ingenting, helt stille. Jag tror att i framtiden så tror jag att det här kommer att vara oerhört värdefullt. Ja. Det kommer att bli mer och mer just attraktionsvärdet för att söka upp tystnad i naturen. Oh ja. Man hör inte det. Alltså var man än är så är det alltid något biljud någonstans. Någon bil långt borta, något flygplan, någon som skriker, någon hund som skäller och så vidare. Men här är det helt tyst när det inte blåser någonting. Det är någonting att satsa på turism i framtiden. Verkligen. Tystnaden. Ja, det är det. Ja, ingenting för dig, Belinda. Ding, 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 ding. Hoppå på bilen. Ja, vi får hålla grunden där. Det är dags för lite fika innan vi går upp på åsen och vänder tillbaks till stugan. Blåsa lite. Ja, fy vad jobbigt. Dra väl ihop sig. Nej, någonting kanske. Det ska ju dra ihop sig. Ja. Jag trodde att det skulle blåsa 6 sekundmeter idag. Mm. Och så kommer regnet. Så är vi regnet som är på väg då. Då får du 6. Mm. Ska du komma någon gång med 5 slåret? Det här är 10. Ja, okej. Vi pratar om den här, ni kommer ihåg den lilla insekten som gav sig upp på tallskotten. Mm. Här har vi själva boet. Det ser ut som en sån här liten, vad heter, klammer. Man gör liksom så här. Ja. Och då är det så här att honan då, hon går in, hon borrar sig in genom det här trädet. Det har ju hänt efter trädet har ramlat då. Och de känner att trädet är, håller på att dö. Och då kommer de. Borrar sig rakt in här genom barken. Gör en liten äggkammare här. Liten ägg, eller parningskammare heter det. Och sen sänder hon ut någonting som kallas för feromoner. Ut genom hålet, ut i luften så här. Och hanarna kan inte motstå det här. Det är som absolut bästa parfym. Min absolut bästa kaktusblomma. Ungefär, då springer jag. Nej, men då kommer hanarna hit. Och den som kommer först då,
kommer följa efter honan in där. Där parar han sig. Hanen sticker iväg. Han skiter i resten. Han har gjort sitt ungefär då. Sen så börjar honan att knalla iväg här åt två olika håll egentligen. Först börjar hon gå iväg så här. Och på vägen då så gör hon små, små fickor på sidan utav den här modergången som den kallas då. Och där så lägger hon ett ägg i varje sån här liten ficka. Går iväg. Sen vänder hon om, går tillbaka och gör samma system på det hållet då. Med lite ägg på varje sida. Sen ligger de äggen där i kanske 2-3 veckor. Och så kläcks de och så blir det små larver. Och de i sin tur börjar här och äta sig ut här. Det syns inte det. Det syns under barken. Äter de sig iväg ut här. På olika sidor så här. De ligger. Och sen när de kommer fram då efter en viss tid, fram i augusti. Så lägger de sig också i en liten håla där. Och där, från att bli larv, så blir det till slut en färdig insekt. Och så flyger de ut genom barken. Och hinner de då så sticker de upp och så börjar de äta på de här tallskotten vi tittar på förut. Aha. Så det är egentligen en insekt, eller trädinsekt, livscykel hur det går till. Ja, vi har nu lämnat Boksjön bakom oss och så tar vi oss en bit upp på en ås som vi nu ska följa på tillbaka vägen. Nu börjar det dessutom bli lite ont om tid. Vi behöver öka på för att slippa gå i mörker den sista biten. Ja. Tack. Ja, nu är vi tillbaka till stugan och jag blir inbjuden att sova över. Och vore jag smart så skulle jag tacka ja, men inte då. Jag travar efter denna promenaden ytterligare 4,5 km till bilen och inte precis fram innan mörkret la sig. Ja, nu är det dags att ta adjö utav våra vänner som vi har följt på den här vandringen. Det är dags för mig att promenera tillbaks.
Jag kan säga som så att Trestickland är väldigt värt ett besök. Har ni tillfälle, åk hit. Naturen är fantastisk och ingen film i världen kan göra den rättvisa. Så åk dit, besök Trestickland. Tack för att ni tittar på filmen och kanske ses vi igen. Ja, okej, inte 16 år. Ja, men då är det inte